Första dagen på exkursionen. Gänget samlas för frukost. Då går vi här i vårat mexikanska paradis. Du och jag hand i hand. Imorgon har vi sett varandra för första gången för 20 år sedan. Ska vi köra 20 år till då? Ja. Ja, men vi börjar med att försöka överleva den här dagen. Ja, då, vad säger du? Ultramar. Följer vi flickorna. Eva! Kom igen! Subi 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 su. Subi subi su. Será de la Guanache, será de Santiago, tierra soberana. Och där tar vi vänster igen. Första kväll. Jag menar, hel försäkring på en sån här bild, det är bara, det är ju skämt. Åh, vad gott det här var Jättebra. Kolla vad vackert det är med den här vågen mellan benarna där. Ser du då? Jag som är chaufför. Det går bra. Ja, det där är Felix. Hur ser det ut som en maffiabas? Vad är det? Jag klarar inte att hålla. Idag är det den 21 februari och den här damen fyller 53. Grattis på födelsedagen. Idag har våra kompisar Mulle och Dan och Corinne fixat att vi ska ut på en liten båttur. Nu ska vi gå i... Vi ska gå stranden, men då tror jag att jag tror att jag tar av mig skorna. Jo, för vi ska ut på en katamarantur. Ska se om det ser ut, hur det ser ut i solgången här. Det är inte så tråkigt ut, va? Och vi ska till en nationalpark här förstått och snorkla och dyka. Och egen båt. Simma och bada. Ja, katamaran då pratar jag om för en stund sedan. Så fortsättning följer. Just talk, maybe 2 weeks ago with my cousin, he lived in Finland, and he tell me, in your country, the government help you for get another job, similar or better. And I never hear that. And I tell him, wow, this is amazing because we need to find another job and your part is easy. You only quit to your job and your government give you another job. This is amazing for me. Jag hade Dan, vad säger du nu då? Nu säger jag att vi ska ut på sjön med katamaran. Det blir jättebra. Det blir bra. Jag är lite halvsnorig, jag vet inte om det hörs eller?
Det var jättemycket. Lite upp till där sand. Nej, det här blir fint. Men det är som vanligt, mitt huvud är inte anpassat på standard cyklop. Nej, därför tog jag med eget. Så du har fått mycket salt, nu är det bara tequilan och citronen kvar då. Ja, jag behöver inga salt utan det, ja precis, det stämmer till Sverige. Ja, då fortsätter du med det. No line. Thank you. How are you? Okay. Now we're going to be serious. All right. Arriba. Abajo. Al centro. Cuchi. Adentro. Inside. Ah. Good. Thank you.